Thanks, Cynthia. Well, that feels so right. You should have forced it. Så blir det oftast så att det ni gör nu är en motreaktion på det som ni gjorde senast. Mm. Ja, blir det så den här gången också? Jag tror vi gör det. Man är liksom alltid provar något nytt. Förra skivan var i studion i 2 år och bara testade alla idéer och klippte och klistrade och skrevs i studion. Det här har skrivits i replokalen eller på landet och så har vi gått in i en studio. Och rent musikaliskt då, alltså ljudbilden, har det förändrats
Ja, men den blir, jag tror att vi ville ha en mer organisk och mer varma ljudbild. Så vi liksom ville ha hur lät det i lokalen. Och vi valde liksom vissa, vilka instrumenteringar som skulle bli den varma liksom, kollektiva bandkänsla, tror jag. Som vi kanske saknade lite på Optica. Ni har ju ganska många år bakom er nu som band. Det är väl 15 år sedan Shout Out Louds bildades så. Och 2003 kom första plattan. Vad är det som driver er vidare? Vad är det som gör att ni vill hålla igång det här och hitta nya vägar hela tiden? Ja, jag vet inte. Först var det väldigt roligt ihop. Han som stod bakom mig. Sen får man resa och spela. Alltså vi älskar att spela musik och skriva och varenda... Skiva är som en ny epok ens liv och vi blir äldre, det händer grejer. Och så det är vi tillbaka på samma ställe vi har varit. Men det är ju också roligt att man får vänner där som man träffar igen. Och liksom, vilken den bästa restaurangen? Vad äter man liksom, den bästa sushi och sådana saker? Vad har de bytt meny? Liksom? De måste man ju veta. Ni har ju bas i Stockholm så. Och sen rör ni er då mycket ut på turnéer runt om i många städer. Och får uppleva dem. Har Shout Out Louds något så här extra starkt fäste någonstans med fansen? Vi kom precis i lördag spelade vi i Berlin. Och vi var så tidigt både i USA och även i Tyskland. Och i Berlin var det fantastiskt i lördag. Så vi var ganska mycket att spela på klubbar och reste runt också ganska tidigt. Så, och där är det oftare, eftersom det är närmare dit än till USA. Så där var det faktiskt helt fantastiskt att lördags. Det känns verkligen som att man har något speciellt connection i Berlin. Eller mycket svenska band har det. De gillar oss där nere. Och nu några spelningar på hemmaplan här. Spelar här idag inför hemmapubliken. Ja, publiken, idag. I direktsänd radio. Ja. Vi spelar Malmö, Göteborg och Stockholm nästa vecka. Stockholm på fredag. Precis. Och sen är det flyget över till... USA och Kanada då, så fortsätter den här resan. 12:10 på söndag. Om du kommer och vinka av. Då vet vi det. Nu ska du få fortsätta. Spela fler låtar för oss. Ja. På musikplatsen här kan. Du får ta den här. Ja, jag tar micken här. Och så går Adam bort till mikrofonen. Fixar lite med gitarren och så. Och gör sig redo för att spela nästa låt. Shout Out Louds på Zebra.